I det här exemplet så ska vi förenkla 7 upphöjt till 4 dividerat med 7 upphöjt till 3. Och lyckligtvis så är det ganska enkelt, för det finns en potenslag som berättar precis hur vi ska göra. Och den lagen säger att om vi har två potenser som vi ska dividera med varandra på det här sättet och bägge potenserna har samma bas, det vill säga 7 i vårt fall, då kan vi ta helt enkelt den här basen, 7, och sen tar vi täljarens exponent och subtraherar med nämnarens exponent. Enkelt, va? Så här är samma sak som att vi tar den där sjuan och tar det upphöjt till det vi får när vi tar 4 minus 3. 4 minus 3. Och 4 minus 3, det är 1. Så det här är samma sak som 7 upphöjt till 1. Men 7 upphöjt till 1 betyder ju att vi har en sjua. Så det är samma sak som precis 7. Och ibland så är det faktiskt bra att komma ihåg det här att 7 upp till 1 är lika med 7. Eller 5 upp till 1 är lika med 5 och så vidare. Längre fram i matematiken ska vi se att det är inte så dumt att tänka så ibland. Men hur som helst så kommer inte jag ihåg den här lagen om jag inte förstår den. Så därför ska vi förklara den också. Varför kan man göra så här? Det verkar enkelt, men varför? Vi kollar på det här. 7 upp till 4 delat med 7 upp till 3. Vad betyder det egentligen? Ja, här i täljaren så har vi ju alltså 4 stycken sjuor multiplicerade med varandra. Det är vad 7 upp till 4 betyder. Och i nämnaren så har vi 3 stycken sjuor multiplicerade med varandra. För det är det som 7 upp till 3 betyder. Och lyckligtvis så kan vi förenkla det här, för vi vet hur vi förenklar bråk. Vi ser att vi kan förkorta med 7. Förkorta var ju att vi delade täljare och nämnare med samma sak. Och vi ser att vi kan dividera både täljare och nämnare med 7 en gång. Det blir 7 delat med 7, det är 1. Och 7 delat med 7 är 1. Så det blir 1 då. Och gånger 1, det förändrar ju inte någonting. Men vi ser att vi kan förkorta med 7 en gång till. För att vi kan stryka en 7 i täljaren och en 7 i nämnaren. Och vi ser att vi kan förkorta med 7 ytterligare en gång. Och förkortar vi så här, då får vi kvar bara ettor. Och gånger 1 förändrar inte värdet. Och vad har vi kvar? Jo, en 7. Det vill säga samma resultat som vi fick när vi använde den här potenslagen. Vad skönt. Det verkar funka. Jag är övertygad, jag hoppas att ni är övertygade också om att det här sättet fungerar. Allmänt då så ser det ut så här i era formelsamlingar. Om vi har A uppe till någonting och vi delar det med en annan potens som har samma bas. Därför är det samma A. För bakom A här gömmer sig samma tal. Då kan hela det här uttrycket förenklas genom att vi skriver det där a:et upphöjt till täljarens exponent minus nämnarens exponent. Men också i formelsamlingen så brukar det stå så här att a är skilt från 0. A får inte vara 0. Varför? Jo, för att vi får inte dividera med 0. Det är förbjudet. Men så här ser det ut i formelsamlingen i alla fall. Och så här gör man.